Babben Larssons vassa känga mot Marco och Irma Lehtosalo, skämmigt. Markoolio är en av deltagarna i Babben Larssons Bäst i test. Nu avslöjar programledaren att artistens program Marco och Irma däremot inte föll henne i smaken. Det blir lite för privat ibland känner jag, säger Babben i en intervju med Hänt. Babben Larsson, 66, och David Sundin, 46, är nu aktuella för ännu en säsong med SVT:s succé Bäst i test. Årets fasta panel består av Marco Markoolio Lehtosalo, Nicky Amini, Linnea Wikblad och Henrik Nyblom. När Hänt når Babben berättar hon att tittarna har en riktigt bra säsong framför sig. Jag tycker att den här säsongen ser väldigt lovande ut. Jag tycker att kasten är alldeles utsökt och de har gett järnet precis så som vi vill att de ska göra för att det ska bli kul, säger Babben. Spelet bakom valet av panel är Bäst i test, Davids bror. Vem är det egentligen som väljer in vilka som ska sitta i den fasta panelen och vilka som ska gästa säsongerna? Jo, nu berättar Babben att hon och parhästen David faktiskt får säga sitt. Vi får ha åsikter och så. David är mer involverad än vad jag är eftersom han jobbar så tätt ihop med sin bror som är producent. Vi hjälps åt men de är mer involverade än vad jag är. Babben Larssons känga till Markoolio efter tv-programmet, för privat. Markoolio sitter som tidigare nämnt i den fasta panelen i år. Nyligen har han avslutat ett annat tv-program, nämligen Marco Irma, där tittarna fick se han och mamma Irma bygga hus. TV-serien kom att bli en stor succé och även Babben har sett en kortis. Jag har sett något avsnitt, det har jag gjort. Var det något du tyckte var kul? Nej, det var inte min grej. Jag tycker det är för mycket krångel, jag är inte så förtjust i reality av den här sorten just när man följer familjemedlemmar och får komma in i deras privatliv. Jag vet inte, det är inte min grej. Känns det kanske långt ifrån dig själv? Verkligen, jag skulle inte släppa in ett reality-team i mitt hem kan jag säga. Vi är ju olika, de klarade ju det bra och så, men det blir lite för privat ibland känner jag. Då är det jag som sitter och tycker det är skämmigt. Babben om framtiden för Bäst i test, vi får se. Även om Markoolios mamma Irma Lehtosalo, 67, kommit att bli en populär tv-profil som gästat flertal program, var det aldrig på tal att hon skulle dyka upp i Bäst i test. Här får de klara sig utan sina mammor faktiskt, säger Babben och skrattar. Hon kanske blir aktuell till nästa säsong. Ja, det vet jag inte, man vet aldrig vad castinggänget tittar på, men jag kommer inte föreslå det. Jag tycker att hon kan få bygga klart sitt hus i lugn och ro. Om det blir fler säsonger av Bäst i test är i nuläget oklart, men förhoppningsvis fortsätter den stora succén i flera år till. Det är helt obegripligt, det är sjunde säsongen. Jag tar en säsong i taget och vet inte så mycket om en ny säsong i nuläget. Vi får se hur länge det rullar på, men det är en framgångssaga verkligen, säger Babben.